Ikväll i Kniven mot strupen. Jag skulle inte vara kvar här en sekund som kom. Om ni kör det här, varsågod. Gör det, men ni kommer inte få gäster. Jag har ju satsat alla pengar vi har. Jag vet inte riktigt hur länge till jag klarar. Jag vill höra det som en dans hela tiden. Fan, börja rappa liksom. Grisen slog hårt mot krogarna. Who gives a shit, man? Smack! Alexander Nilsson, och med över 20 års erfarenhet har jag jobbat på några av de bästa restaurangerna i världen. Jag har sett det mesta och vet vad som funkar, och framförallt vad som inte funkar. Nu fortsätter jag den stora utmaningen att på bara 5 dagar vända restauranger från katastrof till succé. Jag har rest till den vackra staden Kungsbacka i Halland, som är en av Sveriges rikaste kommuner. För 5 år sedan öppnade vännerna Peter och Frode restaurangen Square med höga ambitioner om god mat och fina viner. Det var den vi ändrade potatisen på, va? Ja. Vi körde lite ört och smörslungade färskpotatis, va? Kungsbacka ville ha en krog med bra kvalitet, både på mat, dryck och service. Och då sa vi det, vi lägger oss på en riktigt bra nivå matmässigt. Bra kunskap, bra service. Så att vi ger kunderna en bra helhetsupplevelse för en vettig peng. Att de känner att när de går härifrån så har de fått valuta för sina pengar. Jag ville bli restaurangägare på grund av att förhoppningsvis bygga upp en grej då för framtiden. Liksom. Och äga någonting då som kanske har ett värde. Och då kan ju jag bestämma den maten jag vill servera och på det sättet jag vill servera. Drömmen om att bygga för framtiden har snabbt utvecklats till en ekonomisk mardröm. Framtiden ser allt annat än ljus ut. Vi har ju satsat all vår tid i detta. Och alla pengar vi har och lite till som vi har lånat av våra föräldrar och så vidare. Att gå till en arbetsplats där det bara finns problem är enormt påfrestande och i längden blir stressen outhärdlig. Det är väl många gånger när man kör till jobbet som man tänker att vad händer om jag kör av vägen istället? Då behöver jag ut och komma till jobbet. Den tanken kommer ofta i huvudet. Jag vet inte riktigt hur länge till jag klarar. För några veckor sedan så var jag hos läkaren igen och då sa hon till mig att om inte jag lugnar ner mig så kommer jag få kroniskt blödande magsår. Förra sommaren gick Peter in i väggen totalt. Det var så illa att han hamnade på sjukhus och sjukskrevs ett halvår. Men det var en form av depression då. Jag höll på att jobba ihjäl mig. Jag höll på att ta livet av mig själv. När vi inte har några gäster så man tappar ju hela känslan, hela servicekänslan. Det är nästan så att det är jobbigt när det kommer in en gäst. Vilken misär, får se vad jag kan göra åt detta. Hej! Hej, hej! Hej! Hej. Alexander! Hej! Lisette, välkommen! Lisette, trevligt! Tack! Gärna slår du ner här. Tack så mycket! Gärna titta på menyn här, ja. Då har vi den där. Tack så mycket! Vad tomt var det? Ja. Ja, det är lite dåligt med gäster här på kvällarna. Det är lite dåligt, ja, okej. Okay. Nu ska vi titta då. Vi tror oss kunna fixa just everything. Förrätt, glaserad skävrost, räkcocktail, vitlöksbröd. Varmrätter, Squares fiskgratäng, 2 sorters fisk av dagens fångst, duchesspotatis och räkor. Ja, varför inte? Det kan vi ju kolla. Jag provar lite av allt möjligt här. Ja. Jag tar gärna en skäv. Ja. En räkcocktail. Jajamän. Och en caesarsallad. Så. Och så tänkte jag Squares fiskgratäng. Bara kör in allt på en gång. Allt på en gång. Sätt dem i skiten där inne. Tack så mycket. En bomb där. 3 favoriter. En chivré, en räk, en caesar. Yes. En fiskgratäng, en spätta. Allt fram samtidigt.
Har ni lagt i fisken? Nej. Då är det nog läge att göra det kanske, för det kommer ju ta lite tid så du inte glömmer det bara. Yes. Jämnstora gärna. Chevren är fortfarande inte inne i ugnen, bara så ni vet om det. Men jag ska slänga in den nu. Akta nu så att det bränner smöret eller? Allting under kontroll nu eller? Yes. Kalas. Det var en räkocktail. Tackar, tackar. Cesar. Tack. Och så var det spettande. Vad är det för sås? Det är hummersås i båda två. Det är båda två med hummersås? Ja. Okej. Okay. Smaklig måltid. Tack. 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 Alltså det ser ju inte förfärligt ut. Någon slags tanke är ju bakom det hela. Men det är liksom ingen sån här... Wow! De har två fiskrätter och det är samma sås. Mm. Nej, det var inte så fräck. Jag kan ju lätt gissa att det inte är färsk fisk de jobbar med. Allt är bara mellanmjölk, svensk, lagom. Det håller inte. Hallå allihopa! Tjena, tjena! Har ni bara lust att följa med mig ut i matsalen? Ja, kom! Det här är maten som ni har lagat. Fiska, mer är ju inte. Grejen är att det är ju tomt här. Och ni har problem på kvällarna som jag förstår. Ja. Men däremot så skulle jag kunna göra någon slags liknelse att det påminner mig lite mer om en typ att ni skulle ha någon restaurangskola här. Och ni har elever som gör den här maten. Men en restaurangskola tar ju ungefär 10 spänn för en förrätt också. Ni gör ju inte det. Hummersås på flaska eller? Amen. Ja, du ser vad jag menar. Ja, och jag är ju här nu, Kungsbacka, eller hur? Ja. Jag kommer ju inte hit för att jag vill äta en god spätta som är säkert fryst med en hummer så som är gjord på en flaska. Jag vill ha en riktig hummerfond med grädde och konjak och smör så att det bara ryker och lite cayennepeppar, eller hur? Då ska jag säga wow! Och ni kör det här då? Varsågod! Gör det, men ni kommer inte få gäster. Det var okej. Men inte mer än så. Och det förstår jag honom. För det är vad det är. Det vet jag om lite grann. Men samtidigt kanske man behövde någon som talar om det lite förra. Om 20 minuter kommer den här restaurangen vara full av gäster som jag har bjudit hit. Jag vill ju se hur killarna jobbar i köket. Jag vill se dem laga ordentlig mat. Inte den här passionslösa maten som jag har fått. Jag vill se något bättre. Jag tror att de kan, men de har ju fastnat någonstans. Vitlöksbröd och en cesarsallad beställs och fram, tack. Jag har hört mer snack i en stumfilm. Ja, alltså tråkigt jobb, säger jag. Jag skulle inte vara kvar här en sekund som kock och elev. Gästerna strömmar in och ganska så snabbt så börjar det gå snett i köket. En ska vara med extra grönsaker utan potatis. Det har jag sagt. Det tråkigaste var att det var väldigt mycket som inte fanns kvar, som var slut. Som man inte fick välja på. Min bobpotatis var... Den var kall i mitten och då tog hon maten och så gick hon ner. Sen så har det inte varit så mycket ljud efter det. Ja. Och 11. En sekund bara. Ungefär precis som jag trodde. Första gången är jättebra, sen när det börjar trilla på folk, det bara alltid katastrof, det funkar inte. Då skulle jag vilja... Vad kan jag stå till tjänst med? Då skulle jag vilja ha min mat. Då kommer den alldeles strax, jag ber om ursäkt för dröjsmålet. Okay. Entrecôn där, medium rare, så jag gick tillbaka till dig för att potatisen var kall, är den på gång? Ja, fan. Ja, jag fixar den. Jag löser den. Jättebra. Gärna pronto. Yes. Jag sa det till han flera gånger. Du kan väl försöka öka tempot lite grann. Men det, han går bara. Han vet nog inte vad det betyder att man ska springa. Man är lite ovan ja, i farten och i, alltså i tempet och allting sånt. Då. Som man brukar inte skicka ut så här mycket mat. Så det blir lite kaosaktigt och... Sådär. Ursäkta för en gång för dröjsmålet. Jag önskar dig en fortsatt smaklig måltid. Tack. Det var nästan det jag beställde i alla fall.
När man har gäster som väntar och man kan ju faktiskt inte göra någonting åt att maten tar så himla lång tid. Man blir ju jättefrustrerad. Frod, ja. Du behöver inte hjälp av någon av de här två grabbarna. Jo, det hade jag behövt, men det ser ut som de är fullt upptagna. Rökcocktails. Hade jag vetat att jag skulle vänta så här länge så hade jag beställt en dubbel. Kommunikationen i det här köket existerar inte på Square. Man undrar om de har jobbat med varandra överhuvudtaget innan jag kom. Aldrig sett något värre. På restaurang Square i Kungsbacka är personalen helt under isen. Livsglädjen och energin är riktigt låg. Gårdagen slutade i kaos och gästerna var missnöjda med maten. Nu är det en ny dag. Jag ska först gå igenom köket för att sen testa personalen. Tja. Tjena. Bra, okej. Jag ser att det är full aktivitet här. Ni har en enorm lokal, alltså ett enormt kök. Matsalen är ungefär hälften så stor som ert kök verkar ju som. Ja. Och dessutom ser ju allting ser ut som att det är på väg mot ruinens brant. Jajamän. Här är någon annan hemma bäst kyl, säger jag. Jajamän. Ja. Och vad har ni där? Personalmaten då, eller? Alla tar med sig lunchlådorna. Det är lite örter och lite smågrejer. Ja. Och mögliga hallon. Ja. Lade du märke till det? Ja, direkt. Och här är någonting också. Vad är det för något då? Det ser ut som lite halvfrystorkad vitlöksbröd. Ja, vem ska ni ge det till då? Ja, det här går ut till gästerna. Vem är det som tittar igenom de här grejerna, undrar? Ja, det är mitt jobb. Det är ditt jobb. Så du kan säga att du slarvar med det? Ja. Och jobbar man som kock eller köksmästare så vill man ju vara på den här nivån hela tiden. Och det här är då var arbetet ligger någonstans. Men så kommer vi till den här katastrofen. Men det är för att det här handtaget liksom... Jaha, det stoppar handtaget. Ja, för annars det gick sönder här inne, ja. Så att handtaget går vidare. Så du har alltså tagit och borrat i två stycken skruvar, en trekloss med två stycken skruvar? Ja. Hur lång tid tror ni att det där tar att göra rent? Jag vet inte riktigt. Alltså, min fråga är, går det där att göra rent? Ja, nej, egentligen inte, för den här ugnen har varit med så länge så att jag vet inte. Du vet när du sa förut att vi står vid ruinens brant? Ja, det är där ni står, ja. Det är dagens sanning. Ja. Varje morgon så ber vi en bön till maskingudarna att han ska vara med oss en dag till. Så att ja, det verkar fungera på dags. Har ni köpt de här nya eller? Nej. Nej. Vi skaffade alla maskiner begagnade. Vi tog över en del gamla maskiner. Vi har ju försökt att spara lite pengar, men det har ju inte gått. Vi har ju, som jag och Frod, vi har ju inte tagit ut en krona här på över 1,5 år i lön. Men vad lever ni på då? Kärlek. Kärlek? Och en rik fru, eller? Nej, men vi har arbete vid sidan av, både jag och Frod, som vi fått skaffa oss efterhand för att kunna existera. Okej, vi kan fortsätta. Här har vi gasspisen. Och återigen så fungerar bara den här och inte nästa. Spisplattorna? Spisplattorna, det är 6 stycken. De 2 fungerar inte helt överhuvudtaget. Nej. De här 2 går på halvfart bara. Ja. Och de 2 fungerar. De 2. Har ni haft någon servicekille som har tittat på det här eller någonting, eller? Ja, det har det varit. Och han dömde ut den fullständigt och sa att inte någon har fått en kyss och dött utav den. Det är ett under. Jaha. Det här ser riktigt illa ut. Köksmaskinerna är inte bara trasiga, de är fullständigt livsfarliga också. Och inga pengar finns det för att reparera det heller. Tobbe? Ja? Så, fikarasten är slut. Jag behöver dig i köket. Yes. Ja, kom. Frod? Ja? Jag var ju här igår och tittade på när ni jobbade. Men någonting som jag såg, Frod, det var ju du. För du var ju precis överallt. Ja. Och gjorde allas jobb. Ja. Det kändes som att jag blev lite utfryst igår som Alex säger att Frod var överallt och... Och så då kände man sig lite i vägen. Och man undrar ju då, har vi då Tobbe här i köket på kvällarna när du inte är här? Så du måste ju lita på Tobbe och, så att han fixar det här. Ja. Jag tyckte att det gick lite långsamt för Tobias igår. Det var därför jag var tvungen att lägga mig i allting. Han har visat så pass dåligt ifrån sig så att jag tror inte att han fixar att jobba i ett kök. Inte än i alla fall, han är för oerfaren.
Vet du vad, Tobbe? Jag vill att du lagar mig de rätterna som ni har kvar från alla karten. Och vi gör det så att du får gör det på tid också. Okej, nu! En gratinerad skävrost, yes. En beefsteak med lök och en Rydberg beställs och fram. Tobbe får en kvart på sig för att fixa beställningen. Det ska en kock klara av, men för att öka stressen slänger jag in ett par beställningar till. Tobbe, du får en ny beställning av mig. Jag vill ha två biffsteg till, tack. Så där kommer jag med sista också. Tobbe, vet du vad? Jag kan ju säga så här att jag har ju sett en helt annan kille med fotarbete i köket. Yes. Och att det har funnits tempo. Igår så såg jag ju ingenting av det alls. Nej. Men Tobbe, det finns, jag ser så många grejer som jag kan anmärka på här. Okay. Så att det här finslipta finns ju inte här. Det dryper av fett på de här tallrikarna. Okay. En biff behöver stekas till den temperaturen det ska, ut ur ugnen och låta vilas. Om jag tittar också på den här såsen, jag hade ju inte valt att dränka den i så mycket skysås. Låt köttet tala i sig. På något sätt så är det någonting här som inte riktigt fungerar. Och jag tänkte att jag skulle kunna ha ett snack med er två om det. Faktiskt, så att vi liksom, du vet, börjar reda ut det här. Tobbe, underbart att se dig dansa. Men gör det bättre nästa gång. Yes. Tobbe är ju ung. Det är inte hans grej. Och han känner sig väldigt osäker. Han har ju åkt på många kängor hittills. Så honom kan man inte klandra för mycket. Det är faktiskt upp till Frod. Han får ju se till att det här funkar. Om jag tittar nu på väggen. Krisen slog hårt mot krogarna. Man säger så här, kröga familjer räddade av Ritz och bla bla. Sen har du det här guldkrogar blöder på avenyn. Who gives a shit, man? Jag tycker så här. Smack hej då med den, eller hur? Smack hej då med den. Jag vill inte höra det här. Jag tänker smack hej då med den. Så, och sen adjö med den. Jag vill inte se det här längre. Alla sitter i skiten här. Då kan vi köra fot i kläm. Jajamän, så är det bara. Eller hur? Alla sitter i samma jävla båt här i Sverige. Det är lågkonjunktur, vi vet det. Frod, du är en duktig kock, det ser jag. Du kan röra på dig, men du måste också styra bättre. Jag tycker att vi gör så här. Vi börjar om från början. Och för att vi ska kunna göra det så stäng vi det här stället. I några dagar. Tills vi känner, nu är vi mogna. Nu kan vi öppna det igen. Är vi med på det? Vi är stenhårt. Skakning. Är vi med? Ja, vi gör det här. Nu vänder vi det här. Vi gör det glatt och gott. Och sen med foten i kläm. Ja. Jajamän. Bra! För att få Square på fötter igen så måste vi se till att utrustningen fungerar, lära Frod att styra i köket, inspirera dem till att laga riktigt god mat och se till att gästerna hittar hit. Det var väl bara min uppgift att kliva in och försöka liksom motivera upp. Få dem på topp igen liksom. Ja, jag hoppas ju bara att de fortsätter så här. De vill ju ha en restaurang. Det är ju yrkesmänniskor. På restaurang Square i Kungsbacka har stämningen nått rock bottom. Restaurangen gapar tomt och personalen har gått in i väggen. Nu behöver vi titta framåt och hitta glädjen igen. Vi behöver komma ut och se något nytt, så jag tar med mig hela gänget till Göteborgs fiskauktion. Här ska handlas färska, schyssta råvaror, nyfångade från havet. God morgon, det är tidigt, eller hur? Jävligt. Bra, nu ska ni se på 17 här för att vi ska in på någonting som är Göteborgs fiskauktion. Göteborgs fiskauktion. Och det här är Lona, yes. Och hon kommer ta hand om oss. Vi går in. Kom, vi vill inte missa det här. Hit åker man tidigt på morgonen för att ropa hem dagens fångst. Tanken är att vi ska inspireras och jag behöver lära Peter och Frod att handla fina råvaror utan att det kostar skjortan. Ilona, kan du berätta för oss hur det här går till nu då? För det är väldigt mycket folk runt omkring och det här är något nytt för oss alla, tror jag. Det är viktigt att du kommer på morgonen och ser ut de lådorna du vill ha. Sen kan du gärna gå runt och dricka kaffe och snacka skit. Men du måste passa på när din låda som du har sett ut går för budgivningen. För annars är det kört, va? 20, 50, 21, 20, 21, 50. Snackar vi om en låda här eller snackar vi om hela partiet? Vad låg det på?
Det går alldeles för fort där. Fan vad fort det går. Jag fattar ingenting. Hallå, du får säga ja. Jaha. Ja, men säg någonting. Ja. Du måste säga ja. Ja. Ja, men nu är det för sent. Ja. Nu är det... 38, ja. 38, 50, 39, ja. 50, 40, 50, ja. 41 och 50. Square. En låda. Tack så mycket. Bra. Jag vill ha gös och nu har vi köpt en stor låda med stor fin gös. Sen har jag hittat två stycken diverse lådor. Och där får vi lite olika fiskar som vi kan sätta upp på menyn. Vi har torsk, rödtunga, rödspätta, kolja. Den lådan ser fin ut och sen har vi en diverse låda här till någonstans. Och den, var tog den vägen? Den var här uppe, den var jag. Där var katten, eller? Det är katt och så har du en sjötunga. En sjötunga och sen har vi lite mer rödtunga. Den här kommer gå snorrökt. Tror du det? Vem säger det då? Jag säger det. Okej, vi får se. Ja, och låda fisk igen, 15 kilo med allting gott i för en 32. Ja. 32, 3, 4, 5, 6, 45, 46, 7, 48, 49, 50, 1, 52, 3, 57, 58, 59, 60, 60 kronor square. Tack för det. Då så, 60 spänn. Ja, som hittat. Ja visst, det är bara att tvätta händerna och skaffa en vaskkniv. Nu har vi två lådor, nu ska vi en låda till. Men vad i helvete är det här? Det här har redan sålts eller? Räkexport. Jag har köpt min låda, det har ju gått alldeles för fort där. Vad sa du? Röd jacka, räkexport. Jag har en spekulant på din låda. Ge mig någonting då, snälla. Nej, men vi säger, du får den för det är samma pris. Det är ju superhyggligt. Tack! Vi fick ju köpa tillbaka den lådan för samma pris. Men det var nog för att han är ju kändis. Färskare fisken så här, det hittar vi ju inte. Nej. Och nu vet ni vad ni ska göra på måndag morgon. Ja. Tidigt. Jajamän. Ja. Vi tar vår inropade fångst och åker tillbaka till restaurangen. Och under tiden vi har varit på auktion har det hänt grejer i köket. Jag har fixat en ny grill och en ny ugn åt dem. Vi har alltså kastat ut det gamla in med det nya. Vi har installerat en ny ugn, top notch ugn. Tjena. Tjena. Hur läget då? Bra, själva. Inte så bra. Okay. Det är så här att jag tänkte att köra en rabarberpaj. Mm. Och den har jag kört i ugnen och ugnen sätter inte igång. Och jag har kollat proppskåp och alltihop, jag vet inte. Men du kanske liksom kan kolla på det där. För nu är det liksom pajas igen. Ja, igen. Och det är inte speciellt skojigt. Här, kom förbi. Där nu, vad fan. Det här är inte riktigt vad jag hade förväntat. Vad är det för fel på den här grejen? Dra åt helvete. Vad tycker ni då? Ja, det är helt fantastiskt. Helt eller? Ja. Är det, ja, jag ser att dina ögon börjar nästan tåra. Det är väl jätteskönt. Det var en stor sten som lyftes av min rygg, känner jag. Det är ju hjärtat i köket liksom. Utan ugn så blir det väldigt svårt att fortsätta att laga mat. Det är alltså tysk stål det här. Det är alltså högsta kvalitet. Det här är en av de bästa ugnarna på marknaden just nu. Som en ny leksak. Tack. Tack så mycket. Ja, det är otroligt. Tack. Att det står en helt ny ugn i köket, det var helt otroligt. Och dessutom att det stod en helt ny kolgrill där inne och bara väntade på oss. Någonting som vi har längtat efter och pratat om att investera i, ja, över ett år, men inte haft möjlighet till det. Så att det, ja, det var som en skänk från ovan, verkligen. Riktig sann glädje. Fokus i den nya menyn kommer att vara på färsk fisk och grillat. Nu är det dags att presentera restaurang Squares nya meny. Är ni med? Absolut. Grillfisk med hjälp av ugnen. Ja. Är ni med? Nu är vi med. Tanken med meny är ju att det är färsk, lokal mat som lagas med finess. Men inga konstigheter. Det ska ju vara i all sin enkelhet och framförallt väldigt gott. Vi har lenrimmad torsk som huvudrätt. Vi ska ha en grillad havskatt, för det fick vi ju i lådan. Mm. Eller hur? Vackert upplagt, smakar fantastiskt.
Det är det här man vill syssla med, den här sortens mat. Med bra produkter och färsk fisk. A la carte liksom, och köra det bästa. Det är ju detta som är roligt. Sen har vi också lamm med vårprimörer. Sen har vi då kvällens husman. Och som ni minns så hittar vi också massor med rödtunga. Med havskräfterna som vi fick också. Och sen ska vi göra vad då med skalen, Frod? Vi ska koka en riktig skaldjursfond. Enkelt och väldigt, väldigt gott. Det finns inte något ställe i Kungsbacka som arbetar med mycket med grillat, så att jag tror att det kommer bli en riktig hit. Det är fantastiskt gott, så att ja. Tobbe, vad tycker du då? Det är mycket att sjunka in här nu, men det ser jättebra ut. Få bra smak på kött och fisk och bara tuta och köra. Det är vad folk vill ha, enkel god mat, inte sockerärtor i kors. Eller herrekuvert i kors, som man kanske kallar det för ändå. Jag har lagat några rätter på den nya menyn och nu ska vi provsmaka. Här har vi nu tre rätter från den nya à la carten. Som ni märker så är allting väldigt spontant upplagt. Liksom. Men det finns komponenter i den här maten som talar för sig själv. Som sparrisen, moroten sticker ut, du har sås som är skummad. Det behövs inte något mer garnityr egentligen, för det är tilltalande i sig. Varsågod och prova. Spännande. Ja, jag vill gärna veta vad ni tycker också, såklart. Den är väldigt mör och fin. Absolut. Jag var klockren. Jag är helt övertygad om att det är precis det här folk vill ha. Ja. Mm. Nu ska vi göra så här. Nu ska kökspersonalen gå och byta om helt enkelt. För att nu ska vi börja brassa kök. Ja. Nu ska jag se er dansa i köket. Och det här fixar ni garant. Det är inga konstigheter. Så, vet ni vad? Byt om! Byter om. Ja. Bra! Skönt att se dig i kockkläder. Jättebra. Nu är det så här. Jag vill nu, Frola, att du är arbetsledaren för de här två killarna. Jag behöver se er jobba tillsammans. Och framförallt dig, Frode, att du styr nu och att du peppar och engagerar din personal så att det här blir bra. För nu är det här på riktigt. Så att jag kan ju bara läsa upp att jag vill ha en havskatt, en gös och ett lamm medium. Tack. Bordnummer, whatever, beställes och fram. Där ligger bongen och så kör ni som vanligt. En havskatt och en gös beställs och fram tillsammans med en lamm medium. Tack. Yes. Ja, tack. Börja krydda lammet. Jag vill gärna att lammet kommer på nu så fort som möjligt. Lammet är det som tar längst tid. Det ska ju kryddas, grillas in i ugnen. Och sen ska det ut i ugnen vid rätt temperatur och vila. Det är väldigt viktigt att köttet får vila innan man serverar till gästen. För då liksom hinner köttet slappna av. Det är väldigt viktigt för dig att berätta för Tobbe. Nu har han lagt på lammet. Ja. Samma bord. Så att du inte du glömmer det här. Så tar du ett bläck och så tar du dina två fiskar. Smack! En och samma bord. Det är upp, bang, dansa, dang, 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 dang. Hur går det, grabbar? Jo, det går bra. Frode, hur går det för dig? Jo. Du är med. Du litar på Filip att han håller på blanche om det här exakt rätt, eller? Ja. Så vad är ni ska göra? Prat med varandra hela tiden så att ni vet. Jag vill se team nu. Team, team, team. När jag bad dem nu att sammanställa tre rätter tillsammans samtidigt så märkte jag ju att kommunikationen brister. Det är helt knäpptyst. Det är liksom, arbetet utförs inte därför folk pratar inte med varandra i det där köket. Och det funkar inte så. Man måste prata och dirigera ut och kommunicera helt enkelt. Annars går det käpprätt åt helvete. Frode, det här är din uppgift. Prata med dina grabbar, annars kommer de somna där borta. Det är här inne och det vet du om. Ja, men prata med dem. Ryck liv i dem liksom. Tobbe, berätta någonting. Vad ligger du, vad gör du nu? Stoppar in fisken. Bra, hela tiden. Om du går, jag går 3 meter. Jättebra. Nu petar jag mig själv i näsan. Okej, bra. Enda grej du gör vill jag höra. Yes. Havskatten längst ner. Kanon. Bra. Frode, fortsätt. Ja. Jag vill höra det som en dans hela tiden. Fan, börja rappa liksom. Gör det, hela tiden, för imorgon, då kommer ni ha smäckfullt med bångar. Och om ni bara står tyst här, då kommer det inte funka. Nej. Prata med varandra. Den bilden där, lägg den åt sidan så vi kan transgera. Jag kan inte längre, skit i det.
och så kan ni plinga. Vad tycker ni själva? Det ser bra ut. Ja, jag tycker det också. Jag känner mig nöjd. Ja. Ja, nu verkar matlagningen sitta helt okej. Frågan är om Frod kan styra sina grabbar och hålla igång orkestern utan att jag behöver lägga mig i. Ikväll är en viktig kväll. Det är en ny öppning för Square. Frod och hans köksäng måste fixa det. Jag hoppas det, men oron sitter i magen. Vi har satt färg på restaurangen med blommor och tyger. På utsidan av Square måste det också till något stort. Tänk er nu den här matsalen som ni har haft innan. Som inte var dålig, men kanske behövde lite mer färg och lite piff. Så att ni kan öppna ögonen nu. Det var en rejäl skillnad, du. Vilken ansiktslyftning. Riktigt läckert. Kolla in palmen. Så, det var riktigt fräckt. Vi har möblerat om borden så att man kan sitta lite mer avskilt, så alla inte sitter typ som att det skulle vara en skolmatsal. Dessutom så har vi det här som skärmar av också, så att det blir liksom ett rum här och där har vi ett annat rum. Jag är jättenöjd med matsalen. Jag tycker det är jättefint allting. Och det känns mycket mer ombonat och mysigt och ja, levande. Där. Bra. För att försöka komma bort från den här försäkringskassa-looken också och få det mer tydligt att det här är en restaurang, så kan ni nu vända er om och titta lite uppåt bara. Snett upp. Oj, jäklar du. Det var riktigt fräckt. Ja. Den där syns ju långt ifrån. Då vet man, här är en restaurang. Inte försäkringskassan. Nej, riktigt härligt med alla dessa färger med det. Ja. Skitbra blir det. Ja, jag tycker det var ett klart lyft. Jag tycker det var väldigt vackert när jag fick se alltihopa och med färgerna. Och jag har nog varit väldigt insnöad på det här med svart, guld, silver, beige och sådär. Och haft lite svårt att tänka utanför ramarna. Och det var ett klart lyft alltså. Det har blivit mysigt i matsalen och nu ska det preppas inför kvällen. Det återstår massor att göra. Alla jobbar på bra och det känns som att köket har börjat leva igen. Okej, Frod, du hade rostat av rekskalen. Ja. Nu ska vi göra en äkta fond. Här har vi då grönsakerna, aromgivande grönsaker. Du hade tomatpuré där också, va? Jajamän. Kalas, det här blir jättebra. Smälla ner de här också. Och det här är ju rekor, havskräfter. Och jag tror att det räcker om vi kokar de här alltså 20 minuter, inte mer. Så vi drar ner dem, fräser runt det med alltihopa. Sen slår vi på vatten. Vi kan ta lite vitt vin. Mm. Så. Mm. Här har du grejen. Riktig fond, eller hur? Det står ju allt det här färdigköpta skiten. Alltså till 380. Det här är äkta grejer. Nu gör vi så här. Vi monterar grädde i det här. Och så ska vi smaka av med lite konjak och lite vin. Och lite cayennepeppar. Sen är vi hemma. Och då har vi det till kvällens erbjudande. Okej. Okay. Saker börjar falla på plats. Matsalen är dukad. Och premiärnerverna börjar infinna sig. Det är kväll det gäller. Vinna eller försvinna. Jag hoppas självklart att det går så bra som möjligt. Jag kommer göra mitt bästa för att det ska gå så bra som möjligt. Men helt ny meny. Och ganska färska killar i köket som hjälper mig. Ja, jag brukar i normala fall inte vara speciellt nervös utav mig. Men jag känner mig faktiskt riktigt pirrig. Kungsbacka har många restaurangsugna invånare och nu flockas nyfikna gäster för att prova nya Square. Första bordet, bord 71. Två stycken havskatt beställs och fram. Inga förrätter. Yes. Jag ordnar det med tillbehören, Tobbe. Yes. Jag slänger på havskatten. Jättebra. Kalvkotlett och en kvällens husman. Fram, tack. Yes. Så där ska det låta.
Ska vi se, bord 71, 2 havskatt. Varsågoda. Tackar, tackar. Ser riktigt trevligt ut. Tack. Okej, än så länge är alla med i matchen, men det har inte kommit in så många bångar heller. Maten kommer ut precis som det ska och jag är väldigt nyfiken på vad gästerna tycker om maten och den nya såsen. Man känner att det är lite grillat och så den goda såsen där. Den har en speciell smak. Mm. Det var gott. Mm. Underbart gott. Gästerna fortsätter att strömma in och nu ökar trycket i köket markant. Än så länge har jag inte behövt rycka in någonting. Återstår att se om det håller hela vägen. Yes, 4 stycken primörsallad. Sen är det 5 stycken kalvkotlett, 2 lamm och 1 gös. Härligt, börja grilla. Nej, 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 nej. Upp med köttet, markera hela din beställning. Du får inte plats med hela beställningen på den där brickan. Så då tar du en större bricka, du ska ha 5 kotletter, du ska ha lamm. Upp med allt det på den där bången på den där brickan. Ja. Yeah. Då får du inte slappna av nu. Man måste vara fokuserad hela tiden för att inte tappa greppet. Ser du dina rödbetsförsök här nu? Det ser ju inte trevligt ut. Bara lyft upp det här så då. Så, och sen släpper du ner det. Och sen ser det vad trevligt det ser ut helt plötsligt. Ja. Det där ser ut som en pannkaka som man är vilse i. Ja. Frode, har du lust att styra Tobbe där igen på hans bong med hans hinta? För det är inte bara kalvkotletten han ska slänga fram. Tobbe kommer ju tappa sig om inte han liksom direkt bara liksom lägger upp käket. Liksom, och Frode ska styra fram det. Det är det handlar om. Hela grejen liksom. Prata. Frode har helt glömt bort att styra Tobbe som gör miss efter miss. Jesper, jag tycker inte att han är klar. Nej, det är den inte. Nej. Tobbe, kolla ut i fisken när du skickar ut den. Jo, jag tyckte den var klar. Ja, det är den inte. Det är ju rå. Ja, då lägger vi på 2 nya. Jag kände mig stressad och Frode ville få ut själva maten. Och då blir man lite pushad och försöker tänja på gränserna lite. Nu får man ha lite kommunikation där. Jag tror det blev lite brist i kommunikationen i köket. Skopp sitter på ett varmrätt samtidigt som de plingar på att jag ska komma och äta dessert till samma bord. Nu får de skärpa sig. Det här måste vända nu. Är det bord 61? Bord 61, 4 stycken. Och där kommer den härliga kalvkotletten. Ja, alla kvar. Varsågod. Tackar. Ugnsbakad vitlök. Tack. Jag önskar er en smaklig måltid. Tack. Tack så mycket. Så vill jag att du börjar förbereda en kalvkotlett till som ska grillas. Ja. Och 3 stycken husmanskost ska markeras. Ja. Det börjar bli bra. Men vi har fortfarande mycket jobb framför oss. Frode, Tobbe och Filip, de har ju inte jobbat så mycket tillsammans. Och det var lite hett där i början, men sen börjar man ju faktiskt förstå att jaha, det här som Alex sa när det gäller att prata med varandra, det stämmer. För gör man inte det så tappar man ju varandra, då blir det ju fel. Och då börjar man ju prata med varandra och ja, man såg ju själv, de börjar skicka ut mat med ett leende på läpparna. Tack så mycket! Två lamm kör vi sen! Jo, det gick väl lite bättre än jag förväntade mig, jag gjorde det helt ärligt faktiskt. Det var jobbigt ett tag där med att det är ju ändå en helt ny meny att börja jobba med. Men i helheten så är jag nöjd faktiskt. Jag är även imponerad utav Tobbe i slutändan här faktiskt. Kanonkul att jobba med ja, både Alex och Frode då i köket. Det är det roligaste som har hänt mig inom kockyrket då. Det smakar väldigt, väldigt bra, måste jag säga. Ja, det var fantastiskt gott. Vi kommer tillbaka. Bra, är det här någonting som ni är nöjda med? Mycket. Ja, fantastiskt. Ja, fantastiskt. Tycker ni att det är värt att komma tillbaka? Ja, bra. Killar, kör vi kvällens sista bång. Bord 22 fram, en havskatt och en kalvkotlett, tack. Ja. Vilken fantastiskt bra kväll. Ny à la carte. Ja, ny matsal. Helt suveränt. Ni har alltså fått total beröm från alla gäster. Service stämmer inte detta? Ja. Maten var alltså helt fantastisk. Innan jag lämnar er däremot så har jag present till. Det här är för er restaurang. Ni har alltså 1 års gratis restaurangkonsultation. Så att, här, läs igenom det. Ring dem och berätta vad de erbjuder. För ni kan dra nytta av det. Alla känner starkt för framtiden att vi ska skapa något bra tillsammans. Och det ska vi spinna vidare på stenhårt och göra något riktigt bra av detta.
Hej då! Ja, tack för mig! Hej! Det var den restaurangen. Nu är du mot nya äventyr. Det har gått några veckor. Jag är tillbaka på restaurang Square i Kungsbacka för att se hur det har gått. Nej men tjena killen! Hej! Hur har det gått för idag? Jo tack, det har varit en bra början för oss. Eller en bra nystart måste jag säga. Och fått energi tillbaka framför allt. Vad kul. Ja, det känns riktigt bra. Ja. Det är någonting som vi alla behövde. Vad glad jag blir. Ja. Det är ju jättekul. Och Lisette, hur mår du då? Jag mår jättebra. Ja, du ser alldeles strålande ut som vanligt. Ja. Men tjena killen. Hur är det? Det är bra. Hur går det för dig då? Ja, man fick ju lite idéer utav er när ni var sist. Och man fick som sagt en spark i rumpan och försöka förbättra sig lite grann. Så att, det har jag fortfarande med mig. Och det har blivit lite nytändning har det blivit. Vad har du som kvällens erbjudande? Halsradiös med en spansk pepparmos, en kraftig hummersås och färskpotatis och grönsaker. Det låter jättegott. En sån vill jag gärna äta. Hur är läget? Jo, det är bra. Hur funkar det med grillkonceptet då? Vi fastnade väldigt mycket för det här med fisken. Och då bestämde vi att det ska vara våran huvudgrej. Hit går man och äter fisk, framförallt alltså. Och sen kokar Frode egna fonder nu också. Jajamän. Ja, jag ser det där borta. Mm. Ja, men det låter ju jättekul. Mm. Wow. Jag ser ju nu att de börjar bli färdiga med maten här nu också. Det här blir ju jättespännande. Oj, oj, oj. Man märker ju direkt att Frode har kokat egen fond. Det är en helt annan smak. Det smakar hummer, skaldjur. Och det är konjak i och den är lagom gräddig. Och så är det fräscha primörer. Enkelt och gott och grillat. Vet ni vad? Med hela mitt hjärta så vill jag tacka för en underbar upplevelse. Det smakar kanon. Fortsätt så här så kommer det här gå bra. Lycka till i framtiden. Tack ska du ha. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Hej då. Hej. Vad glad jag blir. Vilken skillnad. Det här är en helt ny restaurang. Och du smakar på det här moset. Smakar vatten. Känner inte du det själv eller? Nej, tydligen inte. Den här, den är bränd. Du kan inte lura någon. Man ser det här. Men Tobbe är ingen kock. Han har inte fattat det. Ni har inga gäster här. Smack. Här har du det. Jävlar vad den här väger. Vi söker trevliga män som vill dejta våra ensamma mammor. Läs mer och anmäl dig på tv3.se.